Tja, det här är Owe och Martin och det är vi som är Cape Lion. Och just nu så har du chansen att vara med och tävla med nya Axe Black om ett skivkontrakt på vårt skivbolag och att få spela live med oss i höst. Och allt du egentligen behöver göra är att spela in en ny fet version av vår låt Call to Mind, skicka in den och sen så har du chansen att vinna. Så lycka till, så kanske vi ses i höst. Right before my eyes and